Det heliga evangeliet enligt Lukas. När tiden var inne för deras rening enligt Moses lag tog föräldrarna Jesus till Jerusalem för att bära fram honom inför Herren. Det står nämligen i Herrens lag att varje förstfödd av mans kön ska helgas åt Herren. Och för att offra två turtor, duvor, eller två unga duvor, som det är föreskrivet i Herrens lag. I Jerusalem fanns en man vid namn Simeon, som var rättfärdig och from, och som väntade på Israels tröst. Helig ande var över honom, och den heliga anden hade uppenbarat för honom att han inte skulle se döden förrän han hade sett Herrens Messias. Ledd av anden gick han till templet, och när föräldrarna kom in med barnet Jesus för att göra med honom som det är sed enligt lagen, tog han honom i famnen och prisade Gud och sade: Herre, nu låter du din tjänare gå hem i frid som du har lovat. Ty mina ögon har skådat frälsningen som du har berett åt alla folk. Ett ljus med uppenbarelse åt hedningarna och härlighet åt ditt folk Israel. Hans far och mor förundrade sig över vad som sades om honom. Och Simeon välsignade dem och sade till hans mor Maria: detta barn ska bli till fall eller upprättelse för många i Israel och till ett tecken som väcker strid. Ja, också genom din egen själ ska det gå ett svärd, för att mångas innersta tankar ska komma i dagen. Där fanns också en kvinna med profetisk gåva, Hanna, Fanuels dotter av Aschers stam. Hon var till åren kommen. Som ung hade hon varit gift i 7 år. Sedan hade hon levt som änka och var nu 84 år gammal. Hon vek aldrig av från templet, utan tjänade Guds lag, Guds dag, och tjänade Gud dag och natt med fasta och bön. Just i den stunden kom hon fram, och hon tackade och prisade Gud och talade om barnet för alla som väntade på Jerusalems befrielse. När de hade fullgjort allt som föreskrivs i Herrens lag återvände de till sin hemstad Nasaret i Galileen. Pojken växte och fylldes av styrka och vishet, och Guds välbehag var med honom. Du och jag kan med Simeon andas ut i hoppet om den eviga tryggheten hos Gud. Hans ord: Herre, nu låter du din tjänare gå hem i frid som du har lovat, till mina ögon har skådat frälsningen som du berett åt alla folk, är på något sätt våra egna ord. Vi är genom Guds nåd kristna människor, och vi kommer till templet med oss själva, sådana vi faktiskt är. Gud väntar oss
där. Han förbereder oss i faderlig kärlek för den yttersta domen, den gudomliga rättvisans dag. I morgondagens evangelium får vi möta personer som har så stark tro att de kan bära hela världen i bön och tacksägelse. Alla har inte den starka tron, men alla har fått trons gåva att leva av. Guds gåva räcker för att hålla Jesu bud och gå hans väg, inte vår individualistiska väg. Vi möter Simeon och vi möter Hanna. De är tempelmänniskor, bönens människor. Allt för Gud, ingenting för dem själva, verkar vara deras andliga väg och erfarenhet. När vi kommer till templet, Guds hus, det troendes mötesplats med Gud, har vi kanske ingenting att offra till Gud. Men om vi ändå tackar Gud med tomma händer, kommer han att lägga sina gåvor i just dessa våra egna tomma händer. Vi behöver det när vi är utanför templet i vårt dagliga arbete. Gud vill fylla oss med sin närvaro. Det är denna djupa mänskliga längtan som liksom personifieras av den åldrade Simeon. Där fanns också Hanna, änkan, som aldrig lämnade templet utan kom dit för att be varje dag. Också hon är liksom personifierad bön. Bönen gjorde henne ung på nytt. Längtan gjorde Simeon stark på nytt. Trons styrka gav honom kraft att bära hela världsantets herre och konung på sina armar. Bönen och tron ger oss vardagens glädje och orubbliga frid. Ingenting kan ta Guds närvaro ifrån oss. Styrkan och friden kommer från Gud.